kärlek. Tjena. Nu hämtar vi Martin Bertilsson. För en frisbee-runda på Skällby. Här bor Matti. Det kommer dokumenteras. Kul att ni vill hänga med oss. Det är ingen bassäng där ute, utan det är en skilsmässopöl. Tjena Bertilsson. Är du taggad idag eller? Kan du göra fan på? Kamerajävel med. Filmar ju snygg här. Kolla, Bertilsson in the moon! 18 år på Skällby, Christian. Martin. I like to move it, move it. Martin on T. Men nu, det är ju den som är borta. Det är svarta warship. Ja, den ligger där nere. Champion Rock 3. Och han kastar rock idag, det är lite ovanligt, får ni njuta av. Det händer inte särskilt ofta. En liten skipgren där, eller vad det heter. Ja, rätt så bra. Going for it. Ooh. It's on. Oh, it's a pole. Ungefär hur är zoomen, vet du? Ja, men ser jag dig här eller? Ja, det är nog rätt bra vidvinkel. Ja. Nice one! Hål 2. Rumpan. It does a safe throw. Linus, det är den enda rosa jag har i min bag. Hydra. Den flyter. Oh, no, till och med ankan skrattade. Martins andra kast. Oh, it's nice. Ooh! It's a swan! Holy macaroni!
Aviar G-Star. Inside basket, 4. Hål nummer 4. 3 menar jag. Kommer kastas längre. Vad blir det? Fan. Saint. Flippa. Nice. Flippade ingenting. Nej, det är medvind som håller på. Hål nummer 4 med What's in your hand med Christian Lenkvist. Star rock 3. Och för ovanligt en skull så sliter han fram en rock för att chocka alla idag. Ja. Jag har inte så många i min bag. Nej, men en fick du med dig i alla fall. Och vad snackar vi om? 80 meter med lätt högergång? Ja. Ja. Mm. Tanken är att lägga den rakt och låta den gå rakt. Ingen slight turnover. Kommer bara gå spikrakt mot björken längst ner. Riktigt bra. Unlucky spit out. Nice. Hål nummer 5. 100 vad till? 154 meter. Kanske det kanske. Par 4. Par 4. Dogleg längre fram. Varsågod. Dogleg. Den flippade han, alltså en fin bana på den. Champion Rock 3. Och som sagt innan par 4, 150 meter. Dogleg. En liten tree brush, men helt okej. Okay. Ingen bra ansats. Tittar vi på 70 meter rakt fram. Star Rock 3. Lite låg, alltså det bra. Not too great. Är du nöjd, Matti? Alltid nöjd. Mycket bra. Ibland är jag bara missnöjd. Men ändå nöjd. Låter bra. Jag är nöjd. Jag tror du ligger upp här, Matti. Och så 3 meter tillbaks.
Grabbar, dogleg mellan pilarna och träd. Upshot. Roller tror jag han ska försöka se på här nu. Ja! Han är på fairway. En tyst minut för Martin Bertilsson. Lite kort. Några meter sådär. Inte Martins dag idag. Double shot. Det är bara ett hål. Sitt. It's on. It's on. Putta för par, va? Ja. No pressure. Stiligt. Yes! Vad blev scoren, Matti? 1, 2, 3, 6. Plus. Hål nummer 6. 80 meter. Rock 3. Rock 3. Mm. Ska jag bara ställa mig bakom här istället. And he made a bit of a tree treff. Yes, not good. Lippa. Oh, han brushade till puttläge. Det är du värd, Matti. Ska, ja, det blev inte så jättelångt. Det blev inte så jättelångt utkast hit. Men vi tänker att nu blir det parkad. Jag hoppas det. Parka en hyra av IKS. Alltså. Det var vi inte. Nej. Men vi är tillbaka på utkastet från förra hålet. Vad kan det vara? Cirka 15 meter. Martin tog upp den nya putten. Nähä, en swan. Det är lite understabil putten. Jag hoppas att den ska inte bli så mycket sol. Nej. Har vi en 8 meters putt med en Aviar G-Star kanske?
Ja, som den ninja jag är så hoppade jag undan. Här kommer då Christian. Jag är en jävligt nöjd med honom. Ja, det här är lite som att runka i duschen. Man har svurit på att man aldrig ska göra det. Ändå går man runt här. Femma! Ja! 2 av 12 toasters. Han missar. Då ska vi se. Dogleg, rakt fram, snett, vänster. 70 meter, Matti. About, liksom. About. About. Riot. Som latitud ska sluta med. Oj. Bäst att köpa på sig ett par. It's in. Samma hål med en Champion Rock 3. 180. Den blir bra. Pyttelite låg, den var väldigt låg. Fin, men det var fin kast. Ja, här är Dogley. Och där går jag. Ny harpa. 4-3-0-3. På mina händer blir det då 4-12. Oj. Kändes som du fick håll. Spit out. Har du filmat mina nya skor eller? Martins nya latitud. Skor. Innova. Martin för 3. Easy tap in par. Par. Martin gör en Christian på hålet innan. Nu gör en John E. McRae. Som vi inte har sett. Tänker Christian när han väljer vilken rock han ska kasta. En Champion Rock 3. Rätt överstabil. Ja, stabilast jag har i bagen, ja. Förutom Excalibur. Excalibur. Mest i nog. Lägga lite vinkel, fejda lite vänster. Vilket innebär ungefär så. Bålet är cirka 80 meter. Ja. Hoppa. En liten trätouch. Putt. Saint Pro. Martin fes precis, så alla får veta det. Och det luktar gårdagen.
Åh. Det trädet har stått där i 200 år. Oh no. Who is it? It's Martin Bertelsson with fog in his glasses. Snyggt. Den var bra, man. Har vi då Christian Lenkvist, The Lean Mean Frisbee Machine. Ja, nice up shot. tack så mycket. Tack, tack. Hallå. Som sagt. Mr. Lenquist holding his rock. And he's about to 172 gram medvind, alltså, för att denna disken kan flippa lite, och det har vi nytta av nu då. Oj, den drog han över. Vad är det för vinkel? Högst upp i ena. Han fastnade i synvinkeln. Vad är det för vinklar? Fy fan. Jag har fått en snigel. Oh, holy shit. Vill du ha den, Christian? Sniglan ska få flyga. Det är en tursnigel. Vi hoppas på det. Skip. Han förbereder sin analyzer, Annie Heiser. Hippity-hiphop kast. Tanken är väl egentligen bara att lägga en lätt anhajs med putte. Mot korg då? Mot korg. Mot korg. Så att du bara kan lägga i den. Dutta. Dutta. Då byter vi fokus till korgen då. Och det får man ändå säga var ett bra försök. Jag tycker nästan det. Ja. Ska vi ta några korta steg bort till min lille fina disk? Ja, jag tycker det. Martin lämnar över kameran. Bra försök, Matti. Ja, det är Martin has a tap in. Ja. Christian has a... Putin. Putin. Vladimir Putin. Skitkul. Långt. Oh, heavy. Heavy putting. Heavy putting. Så dit ner. Därifrån. Och när man kommer ut från det här lilla busksnåret här så blir det motvind. Fantastisk uppfinning. Ett av banans bästa, finaste hål. Det här hålet kommer aldrig försvinna. Och gör du det så kommer Christian bygga upp det igen. Ja. Med en rock. Med en rock. Automatiska motvind.
Den håller nog rätt så bra den. Riktigt nice. Krille. Första kast. Martins första kast. Flippa. Ser bra ut. Ser riktigt bra ut. Lite lång. Sänkt. Vi tippar på 8 meter. Kan det vara dagens första birdie? Vi håller tummarna. Nam-nam. Martins första birdie för dagen. Ska Krille signa streaken? Ja, det måste vi. Vad heter det? Star Spanked Banner. Pling! Birdie! Ja, så bra är vi faktiskt egentligen. Ja. Vad har du att säga? Ja. Snett motvind. 120 meter cirka. Vi kan till och med göra grästestet. Ja. Ja. Upplagt för en flip. En heise. Ja. Med rock 3. Rock 3, ja. Sån gammal raritet. Ingen KC, eller? Champion. Champion. Då intar vi ett grodperspektiv. Den här gången kommer vi filma mer en teknikstudie egentligen. Så den går ut bra till höger. Gott. 90 meter eller? Cirka. About. Inför kommande säsong så ska rockjävlen gå 120 meter. Ballista. Latitud. Det enda man kan kasta. Hoppas Martin håller latituden. Latitudsko, latitudis. Flippa! Oh. Vi kan också tillägga det att Martin är Diskspots största kund. Och om ni ser det här Diskspot så tycker jag att ni kan sponsra Martin Bettelsson med en ny bag. En grip. Macbeth. Åh, vilken flip. Han har en jobbig putt framför sig. Visst är hans lilla rock? Kan det vara? 30 meter? Rakt motvind nästan kan jag säga. 25-30 där någonstans. Skäggvy. Jag har hängt kameran i mitt skägg. Jag rakade mig igår, men det har inte Bertilsson gjort. Nej, men det är så. En tjej och en kille. Cykla. Säkert på väg till fest. Ska dricka. Alkohol i mängder. Rom och cola. Ta drag i fördraget. Ja. Det tror jag med. Martin.
för par. Nej, par då ju. Ja. Kling. Och det här är för boogie. Det är barn, det ska ni satsa på att få boogie barn. Ja, då ska vi se. 140 meter cirka. Dogleg in i skogen. Här vill man nog helst lägga fram sig, spela in sig och ta en birdie, för det är par fyra. Men det är lite fegt. Ja. Det är fegt att göra inspel. Så det man egentligen vill göra, så vill man mosa sin driver rakt igenom den där skiten. Christian tar upp sin stabilaste rock. Christian Rockqvist. Ja. Yeah. Rockqvist. Någonting. Rockqvist någonting. Om jag ska satsa eller om jag ska... Vi satsar alltid. Ingen minns en fegis. Yes. Kollar vi framåt lite då? Den la han lite lågt. Släpp. Ja. Släppfel. Kan man säga. Man är lite instabil så här i slutet på säsongen. Slutet på året. Jag kan tillägga det med att det är den 19 december. Det är det. 10 grader varmt. World. Fy, den är riktigt bra. Och så ner. Genom dogleg. Bra, Martin. Det resulterar i en ganska... Heiser eller låg heiser? Jag vill ha en fin svävande heiserbana. Till höger om trädet i mitten. Och som lägger sig till höger om det svarta trädet ovanför. Det döda trädet. Det döda trädet. Blir det rock eller? Ja. Det är inga krusiduller här inte. G-Star Blå. Splitter ny. G-Star. Rock 3. 180 gram. Sen kan ni alla ringa Christian nu. 0767-83-81-81. Han gillar hesa flåsanden och glada överraskningar. Den blir nog trots träffen rätt okej. A bit on the short side. Det var inte som jag tänkt mig, men det får vara. Gått igenom dogleget. Trä 1, trä 2. Martin har ungefär 60 meter kvar. Han har 1, 2, 3. Tre stora träd framför sig. Fem små träd har Martin också. Vi bör tillägga att det finns en väldigt fin bana att lägga runt träden. Som vi hoppas få se. Han byter disk. Jag tror inte han var nöjd. Han tar upp en splång ny. Vad byter du till, Martin? Suspect. Splång ny. 174 härliga gram. Kom i brevlådan igår. Första kastet. Ja. Och jag ligger alldeles bredvid.
och vill åt samma håll fast längre. Den är ni i linjerna? Ja. Då ska vi då gå och hitta min otroligt omoget. Han skickade masken i vrede. Ja, jag kastade en disk i vrede. Det ska man ju kanske undvika om man kan. Här kommer en kanin eller något. Världens bästa märke då. Christian önskar bara att han vore så cool som fick kasta med Westside, men det, ja, det är inträdesprovet, vet fan om han är ut. Cirka 4 meter. Putta för par. Men he makes it. Här ligger då min disk. Och det är, som ni ser, inte alls långt. Ja, par på mig också. Hål 13, även hål 3 numera. Då vattenhålet är borta. Så det kommer gå 2 kast av stapeln på detta hålet. Fusion, suspect. Suspect, fusion. Holy. Fusion, suspect. Suspect, fusion. Oh, Flong no. I, 1 år gammal. Holy shit, vad ska jag ta fram då? Christiansberg Rock 3. Och Rock 3. Varsågod. Ska vi ställa oss framför där vi tror att det kan bli lite teknikstudie / syn på träden. Lite lågt. Men på fairway. Och då justerar du höjd. Bara mer eller mindre. Och den är lite flippig, va? Lite mer flippig. Lite mer glid. Ja, men kommer få kastas lite högre än den förra. Den bör vara lite högre. Siktet bra, lite högre. Där kom den. Den blev bra. Jättebra. Kan vara en 5-8 meters putt. Någon så. Det är bättre än 13 meter. Martin börjar med en vit fusion, suspect. Flippa då. Ja. 15 meter. Lite nyare. Suspect fusion. Lite mer överstabil. Lite mer överstabil. Men, ska du lägga lite mer vinkel på han då? Försöka. Utan att dra ut den där. Ja. Jag tror på dig, Matt. Den ser fin ut. Den är riktigt bra. Kanske 5 meter max. Det var fiberstället som gjorde det. Martin har ett fiberställ från 1982. 83. 83. Han är ärvt det av sin farfar. Martin har ett håret bröst. Silverarmbandslänk. Halsbandslänk. Silverarmband. Väger 250 gram. Köpt på AliExpress. Första kast. Koi har vi där. En lätt tapp in. Tar vi upp en liten putte. Så ska vi... Här är Martins första kast.
Martin byter disk. Det är motvind. He's trying. Ooh! Nästan. Det halkar i bajset. Som ni kan se är det mycket harbajs. Där Martin har stått. Men som mamma alltid sa, skit ska skit ha. Och som sagt, där ligger Christian, så jag vill bara visa att jag faktiskt kom närmare en gång. Ja. Nu hänger du på att man ska sätta puttarna. Ja, nej. Det är ganska viktigt. Nu ska vi köra som vi kallar on the shoulder. Det här gillar vi inte. Där ja. Birdie. Andra för dagen. Nu ligger jag ett över. Jag kommer gå fram. Lägga i mina diskar. Jag springer. Så. Tar vi ur dem. Lite snabbt. Flytta på oss. Nästa utkast. Martin för birdie. Martin la i sin första för tre. Martin tappar ett kast. Sex över par nu. Och när vi kan lära oss där barn är det, om man puttar så högt upp så spelar det ingen roll. Ja, så spelar det ingen roll om man kastar bra. Då var det Christian på hål 14 med ett mando där nere, långt ner, man ska på höger sida om. Det är Dragsplåt AB som har gjort skyltarna. Mr. Steinberger. Yes man. Vad drar vi för något? En FD? Det är rakt motvind vill jag nog säga. Och det är långt. Jag har svårt och bestämma mig, men Rock. Hur långt kan hållet vara, Martin? Det måste ju vara 100... Kan det vara 130-140 eller? Någonting sånt. Nu kommer vinden här. Det är fruktansvärt motvind kan jag tillägga. Till och med rocken kommer flippa något jävulst. Yes! We're going for it, baby! Där, men den håller hyfsat. Och som en rock ska göra så dör den rakt ner utan någon som helst seglats. Som en sten. Rak mot vind. World. Speed 14. Den har ju fått lite stryk så jag räknar med att släppa den i lite... Downer. Vill du ha en bana som går höger och sen vänster eller? Den kommer nog flippa upp och gå. Jag bara hoppas att den inte flippar upp så mycket så jag landar där. Ja. Den kompenserar vi med vinkel. Ja. Den får flytet. Den ser bra ut. Jag tycker Martin ska vara nöjd. Faktiskt. Roliga vindar. Vad kan jag ha kvar? 70 meter. 80. 70, 75.
Motvind. Jag skulle tänka mig att det blir en rock. Det är bara en gissning. Jag kommer göra så här nu. Jag plockar upp min PDGA member. Och det är Pirates Disc Golf Association. Yes. Allt i Nova. Ja. En rock i miniformat. Den här, som ni ser. Rock där. Och sen har vi då Mando, pilen, och sen har man en stenmur som man vill över. Ja. Och den kommer inte gå dit. För det är en rock. Nice upshot. Fick håll. Du greppade den lite. Ja. Var rädd för att släppa den. Ja. Och nu ligger jag på motorvägen. Men det är också bra. Ja. Martin hamnade ungefär 10 meter längre fram med sin speed 14. Christian hade speed 5. Vad säger du om det, Martin? Martin har kastat i 3 år. Killar, Christian, seriöst. Christian har kastat i 2 år. 20 år. 20 års uppehåll. Så nästa år ska Martin spöa Christian. Han kan alltid hoppas. Martin går förbi Mandot. Men. Och Christian, och han är inte på motorvägen. Men bara för att visa hur gott det är nu på hösten då. För det är inte så mycket grenar som tar emot här. Så man kan faktiskt hamna på motorvägen. Ja. Om man råkar grippa eller den flippar för mycket. Eller. Ja. Det tillhör liksom spelet. Jag tänkte, jag safear väl par, för det glömde jag säga att det är ju par 4 på detta med. Ja. Tanken är att jag ska lägga den i gluggen mot stolpen. Så här. Ja, där ligger han ju rätt så bra faktiskt. Ja, tycker det. Martin puttar för birdie. Här kan han ha 20 meter ungefär. Hål 15. Ja, det är det faktiskt. Medvind. Medvind. 110. Man ska igenom precis där gräset ser ut och har sin horisont. Det är ungefär 40 meter kvar och det går lite nerför där. Så man vill emellan de här träden. Mm. Precis. Man vill gärna ha en rak bana in i gluggen. Ja. Pang på rödbetan så att säga. Rock 3. En lätt flippig rock 3 då med tanke på medvinden alltså. Ja. Och den flippar ju. Lite låg. Alldeles för låg, alldeles för mycket fade åt höger. Martin plockar fram en
John McRae, Latitude Optoline Saint Pro. Jag är rädd att den är lite för stabil. Martin är rädd att den är lite för stabil. Martin ska ta i för kung och fosterland. Oj vad hög! Det blir en hajsa! Martin, hajsa in den! Hur känns det? Jo då, jag tar på mig. Där kan ni se Christian ligga. Bojen är på marken. Den har fällts. Martin ligger här. Han har... Det är för att vi är nära Kokshagen. Kokshagen, här är man uppväxt. Här lekte man som barn. Dock bodde jag inte i de här jävla höghusen. Min mamma, hon hade pengar och vi bodde på bostadsrätt. Martin ska träffa gluggen rakt fram och lägga sig i korg. Martin lägger faktiskt in den väldigt fint. Och Christian. Och här är då våran stackars korg. Man har fått sig en hövel. Och där är min fina disk. Ska vi se vad vi kan hitta på här. Sådär någonting. Christian har medvind va? Och han är ju framme då. På två. Jag ligger där på två. Här kommer han. Mannen. Myten. Ja. Ska jag med putta lite då kanske? Ja. Trea va Matti? Mm. Nöjd? Mm, det är bra. Hackes hål. Ja, typisk vänsterhål. Ja. Flipp höger för vänsterhänta. Ja. Flipp vänster blir det. Själv kommer jag lägga upp en rock. För vanlighetens skull. Man vill ju vit liksom mot de vita gatlyktorna ungefär. Ja. Så man vill ju ha en ganska tight linje. Ja. Och jag brukar hamna i träden skott. Brukar jag hamna. Ett skott med lite fade vänster skulle jag säga. Ja. 80-90 meter. Fade vänster, låt mig på cykel där och jag är rädd för att få håll. Kommer farbror. Jag tänker vänta faktiskt. Ja. Då stänger jag av så länge för den där mannen cyklar ju inte så jättefort. Jag tror att vi är redo att kasta. Medvindskast 90 meter lite vänster. Den blev hög. Kanske kom igenom snåren om man har tur. Jag ska då försöka gå till vänster om det kan. Har vi en kille. Han har flipflop och t-shirt. Återigen, det är den 19 december. Martin hajsa ut på fältet en bit va. Gå igen. Martin borde mystacka precis. Martin ligger ända där framme. Oj, oj, oj. Vart ligger Christian är ju frågan då.
Nu tänker jag dela från mig. Good job. Ska vi leta upp en rock? Och jag tror den ligger i grönsakerna där borta. Kanske. Jag ser den inne i busken till höger kanske. Jag får skoja, här ligger du. Och då drev jag med Christian. Ja, Christian har ju faktiskt hundläget. Ja, vi måste ju visa linjen. Den är ju där. Det går ju faktiskt. Ja, inget omöjligt. Nej. Ingenting är omöjligt. Nöjd. Ja, vi gör fan inte det här för att det är roligt. Nej. Jag gör det här för att jag måste. För du har lagt så mycket pengar på disken nu, som du slutar kasta så blir du ihjälslagen av din fru. Nej. Ni får älska mig. Eller hur älskar du? Kille, rädda trea! Christian Rockqvist. Vad säger man? Ja. Det där gubbljudet när jag böjde mig ner, det får ni på köp. Hål 17. Cirka 70 meter. Ganska tätt vuxet längst ner. Man brukar lägga en flippig disk högt så att han får sväva in i kronan på trädet där borta. Ja, vi ska se om det går vägen. Hoppsan. Där gjorde jag en nästan tapp. Vi ska ta upp en flat top rock. Rosa, orange packe. Rosange. Extremt flippig. Används en gång varje runda och det är nu. Exakt. Och vi ska undvika det äldre paret där, så vi kommer vänta lite. Kanske inte så gamla fastän, men... Vill du inte reta upp deras kamphund? Har du någon hejaramsa du brukar köra innan? Heja Christian Fristhummer! Det är jag som kastar bra. Ja. Mm. Det var inte dålig alls faktiskt. Då ska vi se. Med vind. Och då flippar den inte alls. För det är medvind. Så Christian kastade rätt långt med sin rock. Längre än man vill. Ja. Ja, precis. Nu får Martin visa vägen. Är alldeles för långt ut. Där hamnade Christian. Dit vill Christian. Där i någonstans ligger jag. Dit vill jag inte alls. Jag är mycket besviken. Och förmodligen en disk fattigare. För här hittar man ju absolut ingenting i denna jävla sörja. Ja, bomba på! Kommer den putta här? Förmodligen. Jag känner Christian rätt. Var du där med min putter? Det är nog det enda stället på hela Skälby som jag är genuin. Nej, jag hatar verkligen den här förbannade. Va? Nej. Skit i det. Ta kameran så ska jag gräva lite. Ja.
Det är väldigt snårigt, kan jag meddela. Martin har hittat sin disk, kan jag tillägga. Safe. Jag kommer nu lägga kameran på kojan. Tjena. Jag gick på en tre. Ja. Det är man inte nöjd med. Nej, man blir ju upprörd. Ska du sluta med discgolf nu eller? Nej. Jo. Det är bara ut och träna mer. Ja. Inför nästa säsong. Ja, vi ska spöa Packe. Hål 18. Cirka 85 meter. Snett höger. Motvind. OB bakom korg. Martin drar fram en Riot. Martin har tagit fel disk. Martin ska ha en Saint Pro for amateurs. Macbeth style. Jag vill också tillägga det att Martin är Macbeth frälst. Ja, den är god faktiskt. Majonnäs. Martin drar den lite. Åh, den stegar! Jodå! Martin sänkte. Först tänkte Martin gå på höger sida av eken. Sen när han var på väg fram kom han på att jag går på vänster. Och det ska man inte göra mitt i en ansats. Det brukar man generellt bestämma innan var man, vilket håll man ska. Ja, jag tycker det. Med tanke på vinden så tar jag fram en stabil rock. Tanken är väl egentligen att kasta den. Flyta in höger. Som en snålobba på is. Ja. Annars. Nej, re-tee. Okej. Okay. Lite mer stabil. Lite bättre höjd nu då. Mycket bättre. Den blev lite väl flippig. Helvete vad blåser. Ja. Mycket flippig. Ja, jag provar en till. Ja, jag tycker det. Alltså detta tillhör inte protokollet, vill jag tillägga. Plus 2 ligger jag och Martin ligger här. Plus 4 eller 5. Han låg plus 6 innan, men han har inte haft någon birdie, men han ligger plus 5 nu. Vi har det dokumenterat så det är bara att räkna sen. Det finns på video. Hassan såg på video. Den ser... Åh! Oh! Ja. Kör vi en liten videoblogg här vid sidan. Christian har ju valt att fabla. Höja mitt resultat. Så nu ska sanningen fram. Christian har inte kastat ett enda kast som inte haft tre tagningar under den här videon. Allting är fusk och i själva verket går han på ungefär 160 på 18 hål. Jag kan alltså tillägga det att jag är nog den som har gått flest på en runda på touren här i år. Fast han klarar ju bara 9, sen går han ju hem. Fast jag har också flest DNF på touren. Och det betyder duktigt nice frisbee. Ja. Inspel då? Ja. Från kast 1. Tanken är alltså bara att lägga in den.
enkelt, smidigt. Lite lätt liksom. För en trea. Men... Klara OB-et? Ja. Jag är inte särskilt nöjd med den egentligen. Vi får bara kasta på Indisk. Ja. Jag ska gå och hämta min här. Det har varit en trevlig dag med Bertilsson. Det är ju lite kallt som sagt, men det är ju den 19 december. Nu ska vi se. Martin, that's it! Ska försöka sätta den här putten med kameran i handen här. Jävla horfitta. Så är det. Hej då!